Ja, tänk Dabbe, det finns så mycket saker man vill prova på och så mycket saker som det finns att göra. Vad menar du? Jo, först så var det ju fotboll och jag kände att jag hade kunnat bli riktigt, riktigt bra på det. Jag hade faktiskt kunnat bli nya Zlatan, enligt Jaha. mig. Men sen så blir det ju vinter och istid och då passade det inte någon fotboll att springa runt där på gräset lika bra. Så då började vi satsa på Ja, slalomåkning. just det. Men slalomskidorna var ju så dyra så vi fick aldrig tag på ett par. Så du menar att vi har hoppat på många nya grejer hela tiden? Just det, kommer du ihåg alla grejer vi gjort? Ja, det var en period där vi var jämt ute och fiskade. Ja. Rättare sagt en i taget. För vi hade bara Robby ett fiskespö. Väldigt tråkigt. Men vi började med tennisen. Ja, just det, och så spelade vi ju basket på gården hela tiden Ja, också. men vi kanske borde börja med paddeltennis nu. Ja, har du köpt ett nytt racket förresten? Nej, men programmet har ju börjat. Åh, kanske fan. Vi kör nu. Vi kör. Katash på er! Det här är ett nytt avsnitt och välkommen! Klockan är 5 och det är onsdag. Mitt namn är Tette och det här är Dabbe. Ja, och idag så ska programmet handla om Fritidsbanken. Va? Det har jag aldrig hört talas om. Vad är det för bank? Vi ska väl inte ta någon lån. Vi är bara barn. Men tur att för dig att du har en kompis som håller koll. Men nu först så ska jag visa dig lite bilder som en introduktion till dagens tema. Det är så många grejer man vill prova på. Och här kommer några utav dem. Bara några då. Det finns så många grejer man kan göra egentligen. Det finns verkligen massor med saker som man vill göra och man kan alltså ha råd med det. Ja, och det här Fritidsbanken kommer in och hjälper till. Men vi får ju inte ta lån har jag sagt. Hör du inte? Jo, men på Fritidsbanken så får du faktiskt det, Dabbe. Som barn. Och det är gratis. Det kostar ingenting. Nada. Jag går inte på det där. Fritidsbanken är ju faktiskt en ideell förening. Här lämnar man in grejer som man själv inte längre vill ha. Istället för soptippen eller att försöka hitta någon man kan ge bort dem till eller sälja dem till så lämnar du dem istället till Fritidsbanken. Och försök att förstå nu, Dabbe. Det är gratis. Vilken bra idé. Vi borde göra ett reportage om det här. Ja, så tänkte jag också. Men faktiskt har krabaten redan gjort det i förväg. Då kan vi väl titta på det. Ja, det tycker jag också. Men vi har faktiskt en annan grej i programmet. Kommer du ihåg vad det är? Först tänkte jag pannkaka. Men det är ju först efter programmet. Så det är väl veckans speciella trick. Ja, det är det. Exakt. Här kommer det. Och det här är det sista speciella trickset på ett tag i alla fall. Vi kör det nu. Jag känner inte fight mot Jotunokon börjar nalkas. Ja, så måste mycket. Veckans speciella trick. Jag ska bryta dig som en snicker. Du gör något med Jotunokon och jag kommer dränka dig som en badkar. Ja du Dabbe, tänk om någon skulle lämna in en snowboard till Fritidsbanken. Ja, men du har väl inte råd att åka till fjällen? Eller hade du tänkt åka till Alperna? Nej, du vet vad jag hade tänkt faktiskt, att vi skulle kunna börja här i Tyresö. Här är Alby faktiskt, Albybacken. Den är ganska bra för nybörjare känner jag. Det kan man göra, absolut. Men kan inte få titta på reportaget nu? Jo, det tycker jag också. Och här kommer krabatens intervju om hur man kan låna fritidsutrustning helt gratis. Vi tittar. Krabaten är kamraten som alltid är i farten. Något nytt att se, alla får vara med. Häng med på upptäcksfärd med krabaten. Nåja, krabaten här. Idag ska vi kolla in på ett ställe där man kan låna saker. Lite som en bank. Vi ska till Fritidsbanken.
Nu står vi här med Linda på fritidsbanken. Kan du berätta lite för oss vad det här är? Välkommen till fritidsbanken, Kravaten. Det här är en bank där man kan låna sport- och fritidsutrustning gratis, oavsett vilken ålder man är i. Just nu håller vi på att starta upp lokalen, men här i augusti 2020 så är tanken att det ska öppna. Vad kul! Men hur hittar man hit? Det här stället, fritidsbanken, ligger på Gravningsringen, nummer 65, ganska nära gamla ICA. Man kan ta buss hit och man kan cykla hit och man kan åka bil hit. Men det ser inte helt klart ut än. Ska någon invigning när det är klart? Det är i full färd med att ställa sig i ordning. Det har varit byggarbetare här, det har varit målare, ungdomar och massa människor som har engagerat sig. Och vi ska ha en smygpremiär den 22 augusti i samband med någonting som heter Tysammansdagen. Så då kommer man få kunna komma hit och tjuvkika på lokalen och se hur långt vi har kommit därintill. Okej, men måste man lämna in någonting för att få låna? Nej. Man behöver inte lämna för att låna. Man kan komma hit och bara låna. Eller så kan komma hit och bara lämna. Eller så lämnar man och lånar. Man kan alltså göra både och. Jaha, men om jag vill lämna in någonting, vart gör jag det? Om det är efter den 22 augusti och man vill lämna saker, då är det bäst att man kommer till Gravningsringen 65 och lämnar dem till personalen som finns här. Om man vill lämna in saker före den 22 augusti så har jag satt upp lite lappar runt om där man kan komma till olika platser. Till exempel vid Nyboda skola kan man komma nästa vecka, tror jag att det är 3 och 4 augusti. Annars så kan man ringa till mig och mötas upp någonstans där det passar er bäst. Men finns det någon åldersgräns för att lämna in? Jag är ju bara 12. Nej, det finns ingen åldersgräns på att låna. Det kan vara 0 till 110 år. Eller ännu äldre. Vad bra, då kan till och med min morfar komma hit och låna. Ja, då kan vi låna skridskor tillsammans. Men jag älskar badminton, men har ingen racket. Tror du det går att låna här? Ja, jag tror att det är troligt. För jag har redan ett badmintonrack. Men flytväst då? Finns det? Ja, det finns flytvästar att låna. Men om någon annan har hunnit låna före dig så får man vänta i 2 veckor tills den andra har lämnat tillbaka. För det är 2 veckor man får låna i utlåningstiden. Vad bra, men på vintern så gillar jag att spela hockey. Men jag har växt ut mina gamla hockeyrör. Tror du jag kan låna nya här? Jag tror att det är troligt att man växer väldigt mycket när man är mellan 10 och 13 år. Så här kan man låna skridskor och hockeyrör i olika storlekar. Och även andra sorters skridskor och skidor och pixer. Men om man bara fick låna i 14 dagar här och jag ska iväg i 3 veckor för att åka skidor med några skidor jag lånat här. Tror du det går att lösa? Ja, jag tror att det går att lösa. Om man pratar med personalen här på fritidsbanken så är de nog snälla att låna lite längre om man är bortrest. Vad kul! Jag ser redan fram emot att testa nya sporter med sakerna jag lånar här. Ja, jättebra. För att här kan man gå runt och titta i lokalerna och se vad är det som finns inne. Och det som finns här är sånt man kan låna. Så det är möjlighet. Man kan bara komma hit och titta vad som finns. Och man behöver inte låna någonting bara för att man är här. Det är som ett bibliotek fast för sportgrejer. Så bra. Det är gratis. Kostar ingenting. Nej, nu får du ge det, Dabbe. Det är gratis. Tror du inte på vad Lina säger? Det är bara för bra för att vara sant. Ja, men vad är det med dig? Jag fattar. Det är gratis. Det är bara något man säger när det är så bra. Ja, man säger så. För bra för att vara sant. Men det är sant. Ja, och kanske kan vi få tag på flytvästar till seglarkursen nästa sommar också, Dabbe. Gratis alltså. Har vi någonting mer då? Eller är det slut? Ja, jag tycker vi kollar på filmen så får vi se. Ja. Vad var det där? Jo, Dabbe, vi måste ju fira lite. Ja, det är ju så att det här är vårt 30:e program för i år. Ja, kolla varje onsdag klockan 17. Missa inte. Är det klockan 3 eller är det klockan 5? Jo, du vet att klockan 17 är 5 på eftermiddagen. Aha. Nu ska du få se det kortaste inslaget vi någonsin sänt. Kolla här.
Jaha, ja. Nu förstår jag varför vi fick se den där filmen. Jag visste att du skulle förstå. Du är smart, du. Veckans vinnare i grodparaden är... Grattis till dig! Lämna in era groddar här. Kanske vinner du just en resa till Euro Disney. Det här är också för bra för att vara sant. Men det är ju sant. Ja, men nu är det slut för idag. Ska vi käka pannkakor nu? Ja, katarspannkakor med ägg. Som innehåller ägg alltså. Jaha. Inte med ägg på sidan. Bra. Ja. Katarsch, katarsch på er. Hejdå.